Alltså enda kravet för att vi ska köra en gång till det är att vi kör ut Allsång på Skansen. Alla är med. Stå. Är ni med? Vi hör er så dåligt. Är ni med? Okej, vi har tränat i 3 dagar. Vi har överens om det inte går lika bra för er. Men nu kör vi. Bidraget till Luleå Talent. Så, vi vann. Tack. Den får vi se på en YouTube. Garanterat.